Man brukar ju säga en gång hästgalen, alltid hästgalen, och så är det nog. För just nu så märks en tydlig trend inom hästsporten bland återvändare, folk som har ridit som unga och nu kommer tillbaka till sporten. God morgon och välkommen säger jag till Maria Guggenberg som är från föreningen Gilla häst och Sanna Lundell. Hästälskare får väl titulera dig idag. Hörrni, Maria, stämmer det? Ett otroligt uppåtsving just nu. Verkligen, ett otroligt uppåtsving och ett otroligt engagemang för allting inom hästnäringen. Varför är det så då? Jag vet inte riktigt. Jag tror att det är det att man vill tillbaka till någonting. Och vi ser ju det. Vi har ju då startat Gilla häst som ett... Alltså ATG är ju motorn i svensk hästnäring och därför har vi startat Gilla häst. För att skapa en plattform för alla hästälskare så att de kan enas och de kan finna någonstans att vara. Och vi ser ju det, både återvändare och andra människor som har ett stort engagemang inom hästen. Mm. Det finns ju liksom mycket forskning kring det här, ledarskap i stall. Det finns också kring hur bra hästen är på utifrån terapi och sådana saker. Så att vi känner ett otroligt starkt driv för att liksom lyfta det här och få många olika hästälskare att kunna samlas på en gemensam plattform. Du sitter och nickar instämmande, ja. Sanna, för du vet precis hur det är att liksom ta upp sin passion igen. Uh-huh. Ett liv utan häst i öken, tycker du? Ja, det tycker jag. Jag hade några ökenår när jag var med, alltså jag hade ju egen häst när jag var mellan 14 och 16 och sen gick jag in i öken då, som jag brukar säga. Fram tills jag var i 10 år levde jag så utan häst. Mm. Men nu är jag tillbaka igen och det är det är magiskt liksom. Det är någonting väldigt speciellt med hästar och jag har grunnat mycket på det där, vad det beror på liksom, vad det är som gör att det är så attraktivt och har en så stor dragningskraft på framförallt kvinnor, för det är ju liksom en flick- och kvinno och inte bara sport. Hästar är ju så himla mycket mer än sport. Jag är inte intresserad av att tävla utan jag vill liksom umgås med hästen och kommunicera med det här jättestora magiska djuret. Det är det jag tycker är coolt. Gör du det då? Ja, gud ja. Jag ser hästar som mina vänner. Liksom som mina, så här, det kanske låter asflummigt, men som så här, andliga vägvisare. För mig är det väldigt likt meditation och yoga att umgås med hästar. Mycket mer än att så här, hetsa runt på liksom en hoppbana och så här, prestera. Det är inte prestation för mig, utan det är kontemplation och... Ja, en meditativ upplevelse, liksom, mycket mer. Men var det just också avsaknaden av det du nu beskriver som fick dig att återvända till stallet? Eller? Ja, det var det. Absolut. Det var den där, därför att när man umgås med hästar tänker inte framåt. Och de tänker inte bakåt, utan de är här och nu. Och de är ju gräsätare och flyktdjur. Och vi människor är liksom både och. Men jag tycker vårt samhälle premierar våra så här rovdjursinstinkter väldigt mycket. Att vi ska liksom prestera och vi ska jaga lycka och framgång. Och så här. Medan hästar är mycket mer intagande och inkännande. De här liksom intuitiva kvaliteterna som vi människor också har. Och när man umgås med hästar så måste man liksom bejaka de sidorna hos sig själv. Så på det sättet tror jag att de är liksom läkande. Mm. Känner du igen det Sanna beskriver här, Maria? Absolut. Fler som känner som Sanna. Ja, men det tror jag verkligen. Och jag ser det. Vi har hållit på med olika projekt. Vi stöttar bland annat ett projekt med barn med Asperger, att de får möjlighet att vara med hästen. Och just det som Sanna säger om att vara här och nu är ju det att det blir så tydligt när hästarna är med och de här barnen kommer som är lite avvaktande. Hur nära de kommer hästen och att hästen verkligen stannar upp och liksom blir där med dem. Men kan ni möta den här stora efterfrågan som finns just nu då? Kan det är svårt, som att, möta. Nej, det är svårt att möta, men vi har många olika projekt som vi stöttar på olika sätt. Vi jobbar ju med liksom integrationsprojekt mellan travskolor och skolor, bland annat i Rosengård. Vi jobbar med Upplev häst som är ett projekt också där vi tar ut hästen till olika skolor. Kanske i områden där man inte har så stor vana av att träffa häst. Just för att liksom väcka det här. Mm. Och påvisa just det här med att hästen är... Jag menar, vi har 360 000 hästar i Sverige. Vi är det näst hästtätaste landet i Europa. Wow. Och för oss, ja, men det är häftigt. Och för oss är det viktigt. Det är en viktig framtidsdel att trygga hästnäringen i Sverige. Mm. Och då måste vi se till att många får möjlighet att träffa häst. Och också påvisa den här styrkan som hästen har i jobb med barn, för vuxna meditativt, i ett sportsligt sammanhang. Så att det finns så många parametrar på hästen. Jag tycker det är helt fantastiskt. Jag tänker på det här med återvändare. Jag var ju då hästtjej ett ganska kort tag. Men jag kan också bli så här. Jag tog ridborgarmärket förra året. Och jag känner också så där att jag ska nog tillbaka kanske nu var det vidare. Men vad tycker ni om tillgängligheten där? Men är det ganska dyrt? Eller det är en dyr sport och stall finns inte överallt. Tycker ni att det är öppet för alla?
tycker du, Sanna? Nej, det tycker jag. Alltså, fortfarande så har ju, det finns ju jättemycket att jobba på där. Men jag är lite inne på det här. Alltså, ridsporten i Sverige, där tänker man sig en ridskola, en traditionell ridskola. Och de flesta, många av våra svenska ridskolor, de härrör liksom ur det militära. Alltså man rider ett klassiskt engelsk ridning och det är hoppning och dressyr som man tävlar i och det är det man lär sig. Men ridning och hästar är så himla mycket mer. Hästar är framförallt inte bara ridning. Det är det här umgänget med hästar. Jag rider liksom typ en gång i veckan och resten av tiden umgås jag och leker med min häst frihetsdressyr. Det finns 1000 andra grejer man kan göra med en häst som inte behöver kosta så himla mycket pengar. Den här lektionsridningen som våra ridskolor är så här formade kring, den är ju dyr liksom och svår att tillfredsställa. Men sen har vi också såklart väldigt många kommunala ridskolor som gör att kanske inte vem som helst, men nästan alla i alla fall, kan rida till en ganska liksom hygglig, hyfsad summa. Det är ju en ganska speciell värld i stallet. Du beskriver att det inte bara liksom själva ridningen heller. Hur funkar det så här? Kastas man tillbaka hierarkiskt och så där, som det var när man var liten och ung då när man red? För man har erfarenheter därifrån som kanske inte alltid var de bästa. Jag vet tycker inte. Jag tycker, alltså den frågeställningen känner jag inte igen riktigt så. Utan jag tycker mer att det är, om man tittar på liksom många olika, det finns trav och galopp och ridning, alla de olika disciplinerna. Det finns ju liksom hästar på så många ställen där man kan möta dem. Och precis som Sanna säger, det är ju faktiskt också sådana som vill vara i stallet som kanske inte har det här stora behovet av att rida. Och det kanske har blivit lite öppnare nu. Mm. Och jag menar, det finns ju ändå alltså, 360 000 hästar, så det finns ju väldigt många. Sen är det ju som med allt, alla kan inte göra allting. Men att man ändå försöker öppna, att man försöker ge möjligheten för olika... Alltså man skulle vilja kanske också se snarare fler killar i stallet, för det blir en väldigt tjejigt. Då kan man å andra sidan säga att ja, det är bra med det här tjeja, för det blir väldigt tydligt ledarskap utifrån ett kvinnligt perspektiv. Så att det finns ju både för- och nackdelar. Men jag tror inte man ska fastna i att det är svårt, utan att man ska se de möjligheterna som faktiskt bjuds. Jag har inte varit någon hästtjej och tycker det är lite läskigt, men även som nybörjare kan man som vuxen söka sig till stallet, eller hur? Absolut. Ja. Absolut. Ja. Kanske lära sig den här fascinationen. Ja. Ni tittar på mig så där. Go for it. Nej, men samtidigt, måste jag göra. Nej, men man kan ju faktiskt tänka sig, om man inte vill sitta på hästen så finns det ju jättemånga travskolor också man kan sitta bakom. Ja. Alltså, det finns ju så många Sanna möjligheter. Sanna har lugnat mig där. Ja. Det finns en värld även för mig. Och ett stort tack för att ni kom till Nyhetsmorgon. Tack.